Horton, antar att efterfrågan på en vara är 2400 stycken om priset är 8 kronor per styck och 1640 stycken om priset höjs med 50 kronor styck. Jag har gjort så här att X är priset och Y är efterfrågan. Så beräkna efterfrågan vid priset 95 kronor per styck om efterfrågefunktionens graf är en rätt linje. Det betyder att vi har Y är lika med KX plus M. Det är den som vi skulle göra. Titta. Så vi ska läsa K. Efterfrågan först. 2400 börjar jag. Minus 1640. Vidare med priset från början. 80 kronor per styck. Och sen höjs det till med 50. Så det blir nya priset blir 130. Sen använder man miniräknare. Så får man negativ 15,2. Jag skriver negativ 15,2. Det är vårt K. Så har vi K. Då letar vi efter ämnet då. Så har vi. Kan börja med 2400 igen. 2400. Är lika med. Negativ 15,2. Plus R med 80. Plus M. Och då får vi. Gånger 80. Negativ 1016. Negativ 1216. Plus M. Är lika med 2400. Har vi plus 1216. Plus 1216. Så M måste vara. Det här är 0. 3616. Så vår funktion är Y är lika med. Negativ 15,2. X plus 3616. Frågan är, beräkna efterfrågan vid priset 95 kronor per styck, så Y är lika med negativ 15,2 multiplicerar med jag suddar. Nu har vi fixat negativ 15,2 multiplicerar med 95 plus 3 3616, så har vi negativ 15,2 gånger 95 plus 3616, så ska 2100. Efter frågan måste vara 2172. Ärenbok skriver 2170. Varför det? Därför det är heltal hela tiden där. Tiotal. Alltså, inte ental. Så det är stycken. Så om man höjs med 15 kronor så efterfrågan blir det 2170 istället.